allihopa och välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Super Paper Mario. I förra avsnittet så klarade vi kapitel 4-2 och nu är vi 4-3. Och nu ska vi komma fram till Warzone. Skapa another wonderful shape. I feel another complex must get twisted into there. Someone twist me in. Så nu måste vi twista Scorps in. Åh nej, vad är det nu då? Something's missing, Squirt. Definitely, I can't shake it. There's only one solution. That's right, Squirt must eat something yummy. Squirt will not move until Squirt eats something good. This I declare, Squirt. Så då ger vi henne space food. Jag tror det är det hon vill ha. So Squirt doesn't want something like that. Nej. Okej, så vi behöver hitta vad hon vill ha. Oh, chosen one, what will fulfill this strange alien's desire? Something sweet that starts with show and ends with chocolate. Chocolate. This will open the way. Så vi behöver choklad någonting. Och här kan vi spara. Det vill jag faktiskt ha att göra. Detta har satt jag fast på superlänge av någon anledning. Jag kunde faktiskt inte hitta vad man skulle göra och skit. Ah, ja. Nu ska vi i alla fall klara detta snabbt och smidigt. Så här så finns det massor med ställen att typ samla mynt och skit. Men jag tror i en av de här ingångarna så hittar vi en shop. Och jag tror det är denna. Så hittar vi en shop. Och i den shoppen så får vi choklad och skit. Och här kan vi här måste vi ha någon Bowser, för vi kan inte döda de här fienderna på något sätt. Nej, vi kan inte döda dem med Bowser heller. Då vet jag fan inte jag ska göra detta. Barry? Oh my god, vad OP den attacken var det. Okej, Barry är så jävla OP. Visste jag faktiskt inte om. Oh shit. Ah, ja. Ska vi se. Här finns en save. Det var bara en safe. Okej. Jag trodde den grejen fanns där. Nu är vi någonstans här i detta stället. Vi behöver hitta något som börjar på show och slutar på lätt. Och det är ju såklart choklad. Choklad. Så vi måste hitta någonting med choklad. Oh fuck. Det är lite svårt att komma igenom här men man har... inte, vad heter hon? Squirps! Men jag tror att man ska ha Squirps med mig. Jag valde att inte ta med mig Squirps här. Oh, ja. Man kan... Oh, här har vi hoppen! By the way. Så då går vi in. Have a twinkly day. Welcome to Twinkly. Twinkle Mart. If we're not closed, we're open. Nej. Wow, I was so lonely. Since our grand opening, you're our first customer. Alone? I think I should have thought about location more when I bought this place. What you're looking for today? Just grab whatever grabs your eye, Twinkle shoppers. So we behöver sweet chocobar. The sweet chocobar? Oh. That will be 10 coins. Doesn't it twinkle your fancy? Need anything else? Vi köper en till tycker jag. Jag tycker det låter som en bra idé. Så då sticker vi härifrån. Oh fuck. I de andra grejerna så samlar man egentligen bara mynt. Bara för att kunna köpa denna grejen. Men vi har as mycket mynt så jag behöver inte kunna samla. Det är inte så mycket grejer man behöver köpa och skit, så... Jag har mer mynt än vad jag brukar ha. Här hade jag typ 80 mynt första gången här och nu är vi 326. Så jag har rätt så mycket mer. Fast jag tror inte jag har speciellt mycket typ... Jag ska kolla. Jag ska kolla om jag har någon jävla... Oh fuck. Någon jävla... Shroomchick var. Japp, jag har en! Fast det kommer ju fan inte hjälpa för det sista kapitlet i detta. Det sista är supersvårt. Ah, ja, vi får försöka. Jag tror detta kommer gå jättedåligt, men ah, ja. Men nu så behöver vi gå tillbaka dit vi var. Och jag tror det är... Här uppe? Väl?
Det finns ett card. Eller? Okej. Detta, där är det! Man ser det, för den här är lite annorlunda än de andra. Så nu är vi tillbaka hit vi ska. Jag ser så mycket en switch och bara healar. 5. Det är fan rätt bra ändå. Så nu så ska vi ge den här till Squirp. Så gör vi en sweet chocobar. Squirt is Gourmet, you think I'm satisfied by something like this, Gog. But we went to all these trouble space grounds, so I don't want to go. But Squawk Shop. This is... the chocolate and nuts melt together, creating a full flavor with a clean finish. It's sweet chocolate, sonata written for lovers. It's pure cocoa and love. Squirt. Too good! Och den blir 2 stycken! Och så kommer porten som vi behövde för att komma vidare till WoW. So, Squirt, sorry about that. Squirt got carried away. Okej. Okay. The gate disappeared. Yay, the goal is nigh, Squiggle. Let's go Space Grunts. Så det är typ ens favorit hos Space Grunts. Jag gick inte in i dörren! Det där hände så mig så många gånger! Ah, det där är så jävla jobbigt. Okej, okay, tryck ner. Så ja! Jag vet inte, det där kommer hända mig så många gånger mer. Och här har vi slutat kapitel 4-3 också. Nice! End of chapter! Yay! Så... do you want to save your progress? Yes, det vill jag. Så vi spelar... åh, här... jag tänkte avsluta, men vi har spelat in i 7 minuter, så... yeah. Kapitel 4-4. The Mysterious Mr. L. Oh, vem är Mr. L? Det låter typ som Luigi. Kan det vara han? Nej. We hear Squeakle. Squeakle. This is the awesome. Squeakle is finally arrived. Squirtle... Squirp is here! Okay. Squirps can't wait. Squirps is going to scurry ahead. Follow Squirps when you can. But remember Space Grunt, this place is a super complicated maze. You'll get lost before you know it. So pay attention to where you're going, Squirp. Well, Squirps will see you guys later at the spot where the pure heart waits. Detta kan dröja ett tag, för jag satt fast på den här lången lite skitlänge. I can't believe that creature left us at a time like this. But I must say, I do feel the pure presence of pure heart is somewhere in this zone. Okej, okay, så nu har jag inte ljugit om det i alla fall. Här har vi en save. Ifall vi typ skulle fastna. Och vi har precis sparat, så jag behöver inte spara igen. Och, åh nej, nu börjar det. Nu är det så många snabba, och jag glömde bort detta, men det är så många snabba fiender som är jättejobbiga att besegra. Då tänker jag mest på de här då. De gula. De är supersnabba och jättejobbiga att besegra. Jag tror de måste slå dem typ skitmånga gånger. 3! Och de är jättesnabba. Så är det, de är typ jobbiga att döda, skit. Men detta är en jobbig labyrint som in i tusan. För alla som har spelat spelet, de hatar den här labyrinten. Jag gör det i alla fall. Ja men sluta hoppa in i honom! Ja men sluta! Oh my god, det här går superdåligt. Seriously, jag tappar lite till höger och vänster. Okej, okay. Vi ska upp här och så kommer en dörr. Nej, okej, okay, jag hade för mig det. Vi ska in här då. De här dörrarna ser mycket snyggare ut än de andra vi har varit inne förut. Och nu har vi en ny fin där som ser ut som en typ gris. Som är de... en stor gris som blir typ mindre och mindre. Man får asmycket mynt av den. Men här ska vi upp. Åh, här kommer jag fastna. Jag lovar dig, jag kommer fastna här och dö massor med gånger. För nu börjar svårighetsgraden gå upp lite. Rätt så mycket faktiskt. Detta spel har inte varit speciellt svårt hittills. Men nu blir det svårt, kan jag säga. Så nu ska vi se. Nej! Jag har redan gått fel! Skojar du? Nu ska vi se. Det finns någon dörr här. Åh! Hatar detta!
Okej, här då? Den har dock väldigt bra musik tycker jag. Okej, ingenting här nere. Jag gillar den musiken som tusan. Jag ser inte hur jag ska använda någonting där. Här då? Are you serious? Jaha! Oh, men sluta, jag hatar detta! Åh, oh, ni ser ju att dörren är typ omvänd så att man måste gå så... Åh, oh, jag hatar detta. Och där ser man inte dörren. Okej, så nu får vi så här slow. Och då blir de här fienderna lättare att döda. Så. Nu ska vi se. Åh, oh, jävlar vilket mynt! Ja, nu ska vi se. Så vi behöver typ vända håll. Det där kommer vi göra några gånger, spoiler ut. Det är typ jättejobbigt, men... Oh my god, det där är mycket pengar! Okej, så behöver Peach här. Jag har typ bara varit Mario hela tiden, typ, sen så. Mario är definitivt den bästa karaktären. Så jag ska se om Mario. Mario är ju död huvudkaraktär, det märks, för det har man använt mest. Okej, ska vi se. Här har vi en... Åh, nej! Okej, så vi måste gå så. Och så gå in igen. Typ. Oh, fuck. Sen kommer vi på honom. Den ger 600! Dimension då, key. Key tror du... okej. Okay. Så den gör så att vi kommer typ upp och ner eller någonting sånt. Yeah. Det var det Dimension key står för, i alla fall. Så då måste vi gå dit bort. Så det här är mycket fram och tillbaka och skit. Så nu ska vi se. Åh, jag är så stressad där. Jag funderar på att spela in hela det här kapitlet nu. Fast då har jag spelat in typ... jag kommer typ sitta fast i sig. Jag typ spela in typ två videos till här eller någonting. Så jag vet inte om det är egentligen en bra idé. Fast jag vill möta bossen här, men ja. Och nu så kommer vi upp och ner här. Så nu är Mario upp och ner. Eller, ja, vilken karaktär som helst egentligen. Upp och ner. Som vi har då. Okej, så... Okej, nu kommer det... Detta rummet kommer jag inte förrän typ jättesen... Det här kommer nog gå jättemycket snabbare. Okej. Nu ska vi se. Där... Okej. Nu ska vi se. Vi ska upp där, fast vi kan inte komma upp där så vi måste gå denna vägen. Så vi kommer här. Och sen... Ah, ta den där. Please. Här är typ jättesvårt att se någonting. Så vi behöver typ vända håll där. Någon dör här. Någonting. Hallå? Nej. Jag måste typ vara jätteförsiktig för jag fastnade här. Och jag vill inte fastna igen. Så jag kommer nog faktiskt göra det. Okej, nu ska vi se vart kommer vi om vi går in i den dörren. Okej, vi går normalt igen. Här finns ett rör. Så behöver vi gå in. Den är ganska tydlig att se. Okej, nu är vi upp och ner igen. Åh! Nu ska vi se. Finns ju fan ingenting i detta rummet ju. Seriöst, det finns ju ingenting. Åh, jag är fast. Jag förstår ingenting nu. Fan, jag har fastnat.
Jag avslutar här. Så tack för att ni kollade på detta avsnittet. Och jag försöker lista ut detta i nästa avsnitt. Så vi ses i nästa video. Så hej då. Och bye.